Ryssen har dumt nog inte insett det menlösa i sina handlingar utan fortsätter att avancera mot Engurifloden med åtminstone ett kompani infanteri. Antagligen så kommer detta kompani förstärkas av helikoptrar och bataljoner av marininfanteri från Occam Shira. Fiendens luftvärn i Sochi-området är fortsatt utslaget, så förhoppningsvis kommer det inte störa allt för mycket. Men vi misstänker också att luftburen trupp i Abshisha kan ställa till med ett problem. Fienden fortsätter flyga operationer i området, men eftersom vårt luftförsvar har ökat så är detta en allt dyrare proposition för de ryska förbanden. Dagens uppdrag är att vi kommer starta från den nyreparerade Senaki, där vi har ett antal Viggens, men dessvärre inte så många andra flygplan. Senaki kan fortfarande inte hantera allt för många av dem. Så vad vi kommer göra är att vi kommer starta till vår dedikerade killbox och i denna anfalla så många fientliga mål som vi klarar av. Vi kan åka tillbaka till Senaki och ladda om efter behov. Vi påbörjar uppstart så fort som möjligt. Den där huvudvarningen vill jag inte höra just nu. Reflola in. Och allt borde vara okej. Okay. Då väntar vi bara på centralkalkylatorn. Systemen börjar värma upp. Verkar som brittiska armén har flugit hit några av sina lätta helikoptrar. De kommer säkert vara väldigt användbara i den situation vi befinner oss i nu faktiskt. De kommer kunna flyga tillbaka och ladda om mycket lättare än vad vi flygplan kommer. Så. Låser in LSQ'n. Sådär, kassetten är klar. Springfield 2 håller på taxar. Vi ser till och följer Springfield 2. Fäller ner huv och redo att taxa. Då så, då taxar vi. Verkar som de har laddat maps och motmedelskapslar. Så. Vi behöver inte taxa för nära Springfield 2 dock. Lite sådär, så kan vi passa på att sänka stolen och hålla utkik. Verkar som det har blivit lite av en trafikstockning. FM-erna där framme håller fortfarande på att taxa.
Bon. Right, så Colt 1 är uppe i luften. Springfield 2-1 är på banan. Då ställer vi oss på banan efter Springfield 2-2. Nav inlåst, allt klart. Magic 1-1, bra, 300, 4-160, at 7000, hot. Då drar vi på lite gas. Springfield 2, airborne. Kvitterat Springfield 2. Vi kommer raka vägen efter. Och rotera. Ställ upp. Jag uppfattar tvåan. Springfield 1 Stingray radar contact. Proceed to your target area as frag. Friendly cap are in position and other flights are being launched. Jag uppfattar att vi kommer hålla oss på zon 1 fram till målområdet. Målområdet ligger ändå inte så där jättelångt bort. På kurs mot pluspunktet. Lite onödigt hög alfa där, men ingenting vi kan... Ingenting som är omöjligt att fixa just nu. Så. Vi justerar den detaljen och fortsätter mot målområdet. Colt 1, passing waypoint 2 at 6000. Colt 1, on station at bullseye 024 for 20 at 6000. Tio kilometer till nästa brytpunkt. Vi passerar floden. Och det... Colt 2, airborne. Vi kan nog anta att fiendens aktiviteter kommer att öka desto närmare floden vi kommer. Jag tycker vi ser rök och eldgivning. Jag har bekräftat, det finns eldgivning där nere. Vi skickar tvåan på att anfalla fritt. Flight. Engage targets of opportunity. Vi styr undan lite. Two. Unable. Två, kan du snälla sluta vara unable och bara göra som vi säger. Engage targets of opportunity. Bra, då anfaller du. Det låter som ett vettigt mål, tvåan. Gå på fiendens luftförsvar. Vi bibehåller zon 1 tills dess att vi har hittat en vettig måltavla. Där! Jag kan se fordon precis vid byn. På vägen. Frågan är om vi ska komma in bakom fienden och anfalla istället för framför.
om vi kommer in framför så riskerar vi ju att hamna i en situation där de faktiskt ser att vi är på väg. Men om vi kommer in bakifrån så tror jag att vi ligger i en mycket bättre position att helt enkelt bara ge dem fan utan att nödvändigtvis råka illa ut själva. Vi styr runt och förhoppningsvis så har jag fortfarande koll på vilken väg det gäller när vi väl är dags att svänga in över den. Jo, men det har jag. Jag har låst mina ögon på den aktuella byn. Så där har vi dessutom en till militärkonvoj. Jag undrar om vi ska... Nej, det där är ett tåg. Det är ett tåg på spåret. This is Bravo Quebec. We have troops in contact. Request air support. Vi förbereder bomberna. Call 3 on station. 2 F5s loaded with bombs. Call 3, bomb the first west of our position. Vi skyndar på det här lite. The target with tracer fire. Där har vi dem. Bomber iväg. Och det där, de kommer missa. Eller inte. Knock it off, knock it off. Contact bearing 176.1. 3 input from the east. Contact bearing 173.1. Det där var en högst improviserad anfallsmetod. Och jag trodde inte den skulle fungera så bra som den gjorde. Contact bearing 171.1. Vi har fått order att avbryta. Så vi går max släkt. Stiger och återvänder mot Snacki. Tydligen så räckte vårt anfall för att övertyga ryssarna om att de inte vill ha Moskva-tidningarna fyllda med förlustrapporter från fronten imorgon. Jag antar att även den ryska civilbefolkningen kan läsna på olika försök att ta över Georgien. Vi har rätt okej med bränsle faktiskt, så att vi kan fortsätta flyga här och ta en titt på om det dyker upp några lufthot som vi kan hantera med Robot 24. Just nu så ser jag inte ens någonting som skulle kunna vara värdigt. Vi tar den långsamma kustvägen. Jag undrar om tvåan försöker säga mig någonting. Och då menar jag inte Spike, då menar jag hans rapporter om att det tydligen finns en kontakt här någonstans. Och bara för det så slutade han ropa ut det. Men 3-5 någonting skulle tydligen finnas en kontakt. Contact bearing 140.3. 140.3. Det prövar vi. Om han ser det också, då... Vart är den någonstans? Där! Hind! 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 Contact bearing 173.1. Kvitter 2, Hind. Vi kommer in bakifrån och ser vad vi kan göra för att befria världen från några Hinds. Vi behöver nog öka farten innan jag fullständigt stallar ut här. Vi kan ju inte... Vänta där! Klockan 12. Han är för nära för robotskott. Eller? Fox 2! Här då! Här roboten tog. Det blir klistermärke för Hind. Fox 2! Två klistermärken Hind. Vänligen, bråka inte med mig, ryssjävlar. Sådär ja.
De kom inte in i Georgien. Allt är väl. Vi återvänder till Senaki. Vi ska ta ut svängen också så att vi inte hamnar i en situation där vi behöver göra en alltför skarp sväng in mot basen. Sen så kan vi ta lite höjd också så att vi inte behöver dyka rakt in mot basen heller för den delen. Jag har gjort lite konstiga landningar i mina år och dag och jag har ingen vilja att göra flera av dem. Verkar som vi har några F5-or där borta. Så de ska antagligen ner på marken först. Det kan jag nog unna dem. Vi kan ligga i ett holding pattern. Vi har rätt gott om bränsle. 70% så. Det ska inte vara några bekymmer. Lite mer fart får det bli. Det står två stycken plan på banan också. Tänder lyset. Förhoppningsvis har planen som står på banan snart försvunnit därifrån. Jag har visserligen en reversator, men det vore trevligt att ha lite startbana kvar som de inte ockuperar helt och hållet. Reversator, är det igång? Stänger reversator och påbörjar taxning tillbaka till basen. Således ett bra uppdrag. Vi behövde bara flyga en vända. Vi fällde våra bomber och allting gick väl. Vi såg också till att det ryska frontflyget kommer ha skit till moral eftersom de då förlorade två stycken Mi-24 Heinz. Och detta är också Heinz som inte kan understödja fiendens fortsatta angrepp. Allt som allt. En riktigt jäkla bra dag. Det här visade sig vara ett mycket intressant uppdrag där vi agerade som en del av en större styrka. Inte bara med de andra Viggenplanen utan också med brittiska arméns helikoptrar och norska F5-or. Det visade sig också att det var F4 som startade från Kopoletti faktiskt. Intressant. Jag hade faktiskt förväntat mig att de skulle starta från Batumi med tanke på att det var mycket snack om att Batumi var huvudbasen så att säga, medan Kopoletti egentligen bara skulle användas för logistik. Men uppenbarligen så placerade man F4-orna där. Kanske för att F4-orna är lite mer logistiktunga. Det fanns också några F4-or som flög cap här. Fienden hade MiG-29 i luften, men MiG-29 verkade snarare vara till för att skydda deras eget luftrum snarare än att skydda offensiven. Att skydda offensiven verkar ha delegerats till luftvärnet. Våra egna styrkor, som ni ser här, kunde öppna eld mot fienden relativt fort och det var den striden som vi då flög över när vi detacherade vår roteman för fritt anfall. Sedan så har vi då vad jag misstänker är den slutgiltiga måltavlan här samt de helikoptrar vi nedkämpade. Så markstyrkorna här visar sig orsaka stora förluster på fiendens tät.
vilket visar sig vara mycket användbart. Samtidigt så försöker vi hitta bästa positionen här för vårt aningen improviserade bombanfall. Och jag ska vara helt ärlig med att när jag insåg att jag rullade planet under anfall, då var min första tanke, jag måste avbryta. Det gjorde jag dock inte. Och det var dumt av mig. Och bomberna träffade visserligen relativt bredvid. Vi kan faktiskt ta om det där i lite långsammare. Så kan vi väl se exakt hur träffarna sprider ut sig här. Men egentligen så hade vi rätt tur med hur bomberna spred sig. För själva spridningen i längd var korrekt. Vi lyckades slå ut 2 fordon och skada ytterligare 4. Utan att fienden kunde göra så mycket åt det. Och här har vi då att fiendens eftertrupp har orsakat tillräckligt mycket skador. Och det hade kanske varit bättre att anfalla några av BMP:erna här. Men i slutändan så får jag anse mig nöjd med slutresultatet. Samtidigt så verkar det också som att det fanns artilleri som höll på att beskjuta bepansrade ställningar här borta. Vilket inte var optimalt alls. Hade jag vetat om att artilleriet hade agerat på det viset så kanske jag hade anfallit artilleriet istället. Jag kan väl ändå säga någonstans att jag tycker att det hade varit den bättre idén. Däremot så hade vi vårt avgränsade område att anfalla. Och med tanke på att vi hade så pass många allierade plan i luften, så tyckte jag ändå att någonstans så får vi väl lämna lite mål åt F5-orna också. Dock så såg jag bara ett anfall av FM-erna. Resten av FM-erna verkade sticka hem relativt fort. I alla händelser, vi körde en kortare luftpatrull. Och vi hade känning på att det fanns någonting i luften här i närheten. Men det var aldrig riktigt bekräftat. Utan vi tänkte att, ja, och här någonstans så inser jag bara att jag såg någonting där borta. Och den visade sig ju då fullständigt viktig. Vi såg någonting där borta. Och först när vi är mycket nära så ser vi att det är Heinz det handlar om. Så vi svänger runt. Aningen tät sväng där. Men det visar sig att det är korta avståndet egentligen inga problem för våra Sidewinder-robotar. Så robot nummer 1 går iväg, plockar Hind nummer 1. Och robot nummer 2 kommer gå iväg snart och plocka Hind nummer 2. Där har vi den, Fox 2. Och ytterligare en Hind nedskjuten. Så det blir 2 nya klistermärken på det här planet inför nästa uppdrag.